Och på stämman menade partisekreterare Tomas Tobé att Moderaterna i kampen för en bättre integration måste våga ta tydligare ställning för exempelvis jämställdhet och mot fundamentalism och hedersförtryck. Moderaterna har inte försvarat viktiga värderingar av rädsla för anklagelser om att fiska i grumliga vatten, menar Tobé. Det är ju till exempel hur kommuner nu ska erbjuda olika tider på simhallar mellan män och kvinnor. Och jag tycker att det är ett tecken på att vi resignerar tillbaka. Jag tycker inte att det är rimligt i grunden. Tobé fick långa applåder på moderatstämman för en tydligare hållning för kvinnors och hbtq-personers rättigheter och mot hedersvåld i integrationsdebatten. Men det finns inga konkreta förslag för hur värderingarna ska försvaras. Jag vill framförallt att Moderaterna ska kliva fram i debatten, att våga prata om de här frågorna. Jag tror att det är det enda sättet. Vi kan inte låta Sverigedemokraterna eller andra helt äga den här debatten. Det blir inte bra politik för Sverige. Partiledaren Anna Kinberg Batra medverkar i Nyhetsmorgon i morgonbitti.